Nu börjar jag nästan kunna den. Yes. Sen behöver man ju lägga till på sista versen också egentligen. Ja, men det blev en bra. Nej, men det kräver en bra ju helhet tycker jag ändå. Vers 1 och sanslös 4. koncentration för att klara de här. De 4 sista verserna, bara bas. Du menar takterna? 4 sista takterna naturligtvis, ja.